Det var det i alla fall. Hon kan nog vara rätt fin. Åh, den där är stor. Den var rätt fin. Ja, kolla. Ja, jag ska. Jävla fin. Ja, första kastet. Jag var inte lika stor, men det var fint. Där! Åh, jävlar, den här är också ganska fin. Det var samma som den förra. Va? Ja.